Kallt vatten, fingrar som domnar, men just nu är förhållandena perfekta. Målet är glasklart. Vi ska meta betesfisk. Och det är inte bara för att fylla hinken, utan vi ska visa hur vi gör steg för steg när vattnet är iskallt och ismetersäsongen knackar på dörren. Men det handlar ju inte bara om metet. Vi ska ge oss ut och utforska nya häftiga fiskeplatser. Allt från klassiska åarna till stadsfiske bland betong och brandbilar. Och som avslut ett superlitet, nästan orimligt häftigt vattenhål som det kommer vatten underifrån som strömmar upp i vad vi tror är ett litet rör. Och man kan knappt tro att det skulle kunna finnas fisk där. Men det är precis därför vi testar. Ibland börjar de största fiskarna med de minsta betesfiskarna. Stor! Åh jäklar stor! Jag har aldrig varit med om dess likes. Men innan vi börjar utforska ska vi läsa era kommentarer. Och Gambo Jaja, han skriver att det vore kul om vi skulle meta gädda med död mött. Och det kan man ju absolut göra med de här betefiskarna som vi ska fånga. Så vill ni det, glöm inte gilla, så kommer vi göra en framtida video. Lite blandat vill ha en hälsning till sin kompis som aldrig har fått en fisk i hela sitt liv. Så här kommer en hälsning från Edvin i Tungaland till kompisen. Synd du inte skrev namn, men ja, kompisen, du vet ju vem du är. Erik Johansson, han säger varenda gång Tobbe säger stor så är det smått. Men ja, det beror på vad man jämför med. Det kan vara en stor fisk på det stället som vi fiskar på, och då kan jag säga stor. Så det gäller att lägga förväntningar på rätt nivå. Och det ska vi göra nu, för nu blir det dags att börja fiska. Här bakom mig nu så har vi ån som vi ska fiska i idag, och den rinner ut till en lite större sjö som det vid den här årstiden går in massa mört och betesfisk upp i den här ån då. Och det passar ju perfekt så här års när man bara vill meta upp betesfisk när det inte är is på sjöarna. För när det är is på sjöarna så kan man lägga så kallade mörtstugor som mjärdar, som vi har gjort i en video faktiskt, och det ser ut så här. Men till skillnad från mörtstuga så får vi ju nytta med nöje här. Vi får meta för att det är så sjukt roligt, och vi kommer få mört. Det är i alla fall min förhoppning. Multimeterväska, multimeterspö 5 meter, en hink med möttar i inom rimlig tid snart, och sen så även lite mäsk. Jag bara traskar ner till ån och ser om det är någon mött som har simmat in. Ser ändå ganska fint ut. Ser det inte några vak än, men det är ju vinter och då brukar fiskarna, eller mötterna framförallt, gå nära botten. Så de brukar inte vara uppe och vaka ytan som de är på sommaren. Men det här tror jag ändå blir bra. Tobbe är ju den riktiga mörtpron av oss två. Så det är han som har fixat den här otroligt läskiga. Ja, den är läskig är den. Och luktar ganska äckligt. Mäskblandning här. Det är ju ströbröd och kaka. Nej. Ja, då vet jag inte vilka kakor du brukar äta, för det är inte sådana kakor jag äter. Men jag tror mörten gillar det här i alla fall. Det är kul att meta också så här, när det är så här kallt ute och försöker få mört. Jag har aldrig provat det innan. Så jag har inga förhoppningar eller förväntningar. Knäcker vi en majs här. Allt är gött att ha i. Viktigt att hälla i majsvätskan med som är i burken här, för den ger mycket smak och lukt till mörten. Och det här mäsket är då till för att man ska locka till sig fisken. Men fisken, de äter inte jättemycket så här års. Så man får inte mäska för mycket. Jag tänker typ max 2 stycken apelsinstora bollar här vi ska fiska. Och de äter inte alls mycket, som sagt, när det är kallt i vattnet. Har vi ett tydligt tecken på att jag inte är en mört. För jag äter nog inte mindre när det är kallt i vattnet och kallt ute. Men inte mig, vi ska fiska idag så det spelar egentligen ingen roll alls. Men då är du jättehungrig när det är så här minus 10? Ja, om jag är inne. Ja, men då är det inte kallt. Nej, det är sant. Det är sant, när det är kallt då pallar man typ inte äta för att det är kallt. Så det stämmer ju.
Här har vi de färdiga apelsinstora bollarna som vi nu ska kasta ut på samma ställe en bit ut i ån här. Ja, precis där djupkanten kommer ner och det är djupt. Är det bra att du lägger det här på mig, Tobbe? Men det var bra. Det var bra kast. Det var ju skitbra. Jag trodde inte jag var så bra på att kasta bollar, men jäklar. Borde sätta upp så här ett plank med hål i och köra mäskbollar där i nästa gång tävling och sånt. Nu står vi ju en vasslucka vid ån, men man vill ju öka chanserna till att få mört så man kan flytta. Så vi ska gå vidare till nästa vasslucka och slänga i 2 bollar där också, så har vi liksom 2 ställen att hoppa mellan lite. Jag tror man ska ha en röd och en vit, för vi är ganska nära Gränna och där gör de ju polkagrisar. Så de kan ha kastat ut polkagrisar här någon gång, jag vet inte. Och inte avslöja bara bästa mörtstället, Tobbe. Polkamört. Ser det ut som det är 2 ögon där, sätter man kroken precis mellan där. För då lever maggoten som längst och så rör de sig mest också. Får vi se om den har mött inne då, Edvin? Det är ju inte säkert. Nej, jag kan inte liksom så här, jag har ändå fiskat väldigt mycket i mitt liv. Man brukar ju ha en lite känsla av hur det kommer vara, om det kommer hugga och så vidare. Men jag har ingen känsla, för jag har aldrig metat mört vid den här årstiden. Men det är kul om det högg liksom, då hade man blivit förvånad alltså. Jag har sett en djuphåla där. Nej, jag har den! Jag fick den! Lyftnapp ju! Ja. Tobbe fick mört på vintern! Inte svårt ju! Härligt, Tobbe! Kul ju! Nej! Jag hade en! Jag hade också här. Jag får lägga i släpmeter. 3 minuters fiske och sen redan en mött. Det känns ju bra. Kan vi få så här betesfiske till ismeter sen när det väl blir is? Tar man bara ett stadigt grepp på mötten och sen så tar man så här. Avkrokad. Fyller vi den här baljan med vatten då. Och i med mötten. Lite skillnad, alltså det tog ju typ lång tid, 3 timmar att bygga mörtstuga. Mer, 8 timmar. Ja, men nu bara meter vi här. Jag tror du kan ha napp nu också. Jag lämnar min spöj här. Har du? Jag trodde verkligen det var en stor mört. Finne, alltså det är mitt vanliga flit liksom. Får jag en så ska jag se om det är någon pin på den. Ja, det är någon pin. Jag tror det är 15. Så det är bronspin på den? Ja. Nu har jag fisk. Har du? Ja. Ja, jajamän! Wow! De har flöt. Det här var en bra abborre gösmört. Hur lycklig kan man bli egentligen för den här lilla mörten? Ja, väldigt lycklig så här års. Det var jättekul alltså. Fisk så fort. Och den här mörten är perfekt för typ så här. Om man skulle ismeta eller meta abborre. Ja, bra betesfisk. Kul, vi märker att jag har hittat fisken direkt. 2 kompisar. Ganska stor skillnad där jämfört med att meta på sommaren. De är ganska pilliga. Man får hålla riktigt koll på flötet så här, för det är inga sådana här plupp riktiga hugg, utan det är så här. Det kan vara något där, så ser man att det liksom verkligen bara går att nibba lite. Så 2 grams flöte, det är det vi använder nu. Man ska ha lätt och känsligt flöte. Ni kan glömma de här rödvita kalanka bullflöterna, för då kommer ni inte få en enda fisk så här års. Men multimetret har ju lite att välja på här. Så här års kan mötten och abborren vara väldigt känsliga för maggoten. Så här har vi en som du ser är fräsch. Men här är lite utsugen av innehållet av de här mötterna från att ha pillat. Så den här tar jag av och byter. För det kan spela väldigt stor roll om man har färska eller lite utsugna maggotar så här års. Är de lite sletna, ja då kan du inte ens få en enda mött. Och då är det inte kul, för då har du ingen betesfisk. Ja, större. Ja. Ja då. Mört på rullande band. Woho! Och det här börjar bli riktig angelmött. Alltså, jag menar 3 mörtar på typ 5 minuters fiska. Det här är effektivt sätt att fånga sin betesfisk på. Mycket lättare än vad jag trodde. Men Tobbe lovade ju mört idag, så att får lita på han lite mer. Nej, jag hade den. De guppar. Jag har den.
Det var inget stort hugg. Fast det är en stor fisk. Den är jättebra mött. Ganska tjock mött ändå. Och man ser ju här att maggoten sitter ju längst ut. Det är precis som gäddor. De bara petar lite på maggoten. Så lätt att kroka i alla fall. Den här skulle jag säga är en silvermött. Jag tror den är sådär 20 exakt. 21 kanske. Men ja, jag vill ju fortsätta fiska. För det hugger på bra nu. Det är kul! Hejdå. När man fiskar mött blir man ganska sådär kladdig om händerna. Och då medför en sån här liten handduk i multimeter som man kan torka av sig på. Det här kommer lukta gott sen när man kommer hem, men man får inte skitig och blöt och kall när man fiskar. Det här är nog en av de minsta abborrarna som jag har fångat i år. Den är både liten och väldigt smal. Men gött med nytt personsämsta, Tobbe. Det vill man ju alltså ha. Liksom. Åsämsta. Jag har fångat mindre på metspö andra gånger. Men åsämsta är det nog. Så den här, men vi lägger i den där får vi se lite vad vi har fångat. Sen kan man släppa i de minsta. Nu har vi fångat ett bra gäng med mörtar här. I alla fall över 10 stycken. Och i den här lilla dikesån vid utloppet här gick det ju utmärkt att fånga betsfisk. Men det var inte de största. Så nu har vi en annan plan här. Vi ska åka till en stadså mitt i stan som är tillgänglig och enkel. Se om vi kan fånga mörtar med och kanske större. På vägen till andra ån så körde vi förbi Augusts hus här. Och då kom vi på värsta pranket vi ska göra på honom. För att jag vet när man köpte akvariefiskar förr i tiden, då fick man dem en sån här liten påse. Så vi tänker att vi tar den här minsta abborren, lägger den i den här påsen som är fylld med vatten. Och sen hänger vi den på Augusts dörr. Ska vi se hur han reagerar när han kommer hem, så är det en abborre, en påse på dörren. August älskar ju ismeta vet jag, och han gillar ju betesfisk, så att han kommer nog hem om någon timme här, och när han ser att det liksom är en levande färsk fin betesfisk till han här, ja då kommer han undra vad är det som händer. Vi ser, här har vi den minsta borren här, den är han ändå värd alltså. Jag kan nog dra någon stor på den. Ser ut som när man var 12 år och hade varit på djuraffären och köpt en liten akvariefisk här. Ja, det här blir jag nog himla glad för tror jag. Det här är master prank alltså. Han kommer bli glad, men jag hade velat se hans min. Han kommer ju misstänka oss, Tobbe, jag tror det. Jag tror det med. Jag vet hur dassiga vi är liksom. Men han skulle inte veta att vi har varit vid hand liksom. Får se. 2000 years later. Mycket har man varit med om i sina dagar. Men att det hänger en påse på sin dörr med vatten i och en abborre. Där snackar vi julmysterie faktiskt. Är det någon som känner sig skyldig som har hängt den här fina gåvan till mig, en abborre, på min dörr? Kommentera i så fall. God jul! Nu är det lite in i framtiden här, men August han ringer upp mig här nu. Ska se vad han säger. Tjenare! Tjena, tjena! Är det som har busat med mig lite eller? Vad menar du? Eller vadå? Abborre på dörren. Vadå abborre på dörren? Jag hänger en abborre på dörren. Hänger abborre på dörren? Ja, det är väl ni antar jag. Va? Vad snackar du om? Är det inte? På riktigt? Vadå hänger en abborre på dörren? Det hänger, uppspikad eller? Nej, det är en livslevande abborre i en påse med vatten. Jag har ett inlägg nu, bara misstänker starkt. Jag tänkte att det måste vara ni som har... Vadå inlägg, vadå? Jag gjorde det på Instagram. Det är så jävla sjukt. Jag bara kom in och hänger en påse på dörren med vatten i, så bara ser en abborre i den. Skojar du? Jag var säker på att det var ni. Nej, men du hade ju rätt chans. Det var ju vi. Ja, det var prank var det, men det var ju det här vi ville, att du skulle ringa och bara, vem har hängt en abborre på min dörr liksom? Ja, exakt. Jag fattade nästan där.
Det var ju så jag tänkte. Ja. Men vi tänkte att du kan ha till isbetet där sen. Vi fick en abborre för mycket där. Det var bra storlek på den också. Ja, väldigt bra storlek. Ja, men vi får se nästa gång här. Då kanske du kan få en lite större fisk. Vi ska fundera på det, men misstänk inte oss nästa gång bara. Nej, det ska jag inte göra. Det är bra. Nej. Skulle kunna tro att man ska typ på handla eller någonting. Det känns konstigt när man parkerar i stan här liksom. P-skiva och allt i rutan. Och så ska man fiska. Det känns inte rimligt, men det finns många åar som går genom städer. Det är ju faktiskt ganska bra för det är lite ström här. Så det är en strömkant och det blir lite djupare här. Vi fiskar ekhorn och den är väldigt grund, men just här är det typ ett av de djupaste ställen på hela ån. Så här har vi fått innan, så det borde ju finnas möta. Jag har aldrig testat så här på vintern, men man vet ju inte först man har provat. Det är min filosofi. Kör samma visa här. Krama till någon mäskboll och kasta ut här. Så samlar det ihop fisken lite. Om de står liksom runt om i området här så hamnar de på en fläck. Då är det bara att ha flötet där. Ja, bra kast, ja. Bra mäskansvarig. Jäkla torva där. Hoppas ingen ser mig. Nu är vi i stan så nu måste man ju bete sig alltså. Törver och skit. Ambulansen var ju där borta, Edvin. Ja, hallå, I'm here. Du får bara stå och vänta på mig, tror jag. Men de är svenska, behöver inte prata engelska. Nej, det är sant. Men de är international säkert. Förvaras 1-2 grader. Jag kan säga att det är perfekt. För att det är nog inte mycket varmare idag. Det är svinkallt så här på oss. Men det är bra för det blir snart is. Högst oklart om vi får någonting, men vi får se. Det är vasta hemliga mötesstället här. Det här gick ju inte som planerat. Inte ett enda liv, inte ett hugg eller någonting. Mörtarna de verkar inte vara här på vintern. Tror att det är för att det är lite för grunt. Så vi måste leta djupare vatten. Här har vi inte ens en meter liksom. Bara åka vidare. Vi har andra S-rockar men så vi ska testa. Det här stället är jättemärkligt tycker jag. Det bara strömmar upp vatten. Fattar inte. Det är liksom inga tillflöden runt om. Det är ett vattenhål med massa strömt vatten. Det är liksom inte ens rimligt. Alltså var kommer det här vattnet? Är det något rör som leder upp för något reningsverk? Det bubblar också här. Alltså det kommer upp som, är det kolsyremaskin i den här? Eller fattar noll. Lite skillnad från när jag var här sist. Då var det fullt med löv och grönt och så. Nu är det bara grått och trist och inga löv alls. Men det här är ett liten sumppöl skulle jag säga. Den liksom, jag vet inte, det kan vara så här 20 gånger 20 meter, jätteliten. Om ens det är 10 gånger 10 meter. Men de är instängda här. Och det verkar vara melodin att de inte kan gå ut i sjöarna utan de är fast. Och det är ganska djupt här, ute så här 3 meter. Så här har vi mäskat ut lite mäsk och sen så borde vi kunna få någonting. Så vi bara kasta ut. Sista chans och sista försöket. Jag tror att vi vinner betesfiskmästerskapet här vi tävlar i idag. Edvin? Jag tror jag hade på direkten. Nej. Jo. Var det det? Jag tror det. Flötet gick lite märkligt. Hoppas jag kan leverera här. Alltså fisken kan ju inte ta sig någonstans när man fiskar här inne. Man måste ju vara här. Måste ju vara det lilla vattenhålet. Vanligtvis när vi metar eller så här i år då kommer strömmen mer ytan. Här är det mer under. Nej, det är mycket vatten nu. Så här strömt har det inte varit när vi fiskar här. Vi har ju metat här en annan gång. Det var ju inte så här strömt. Så det är brack som har tagit våra på sidan. Som åker under. Man vet inte om det är vad fan, om det är fisk eller om det är. Nej. Det bara åker iväg. Du har ju det, eller? Nej. Märkligt. Vi filmar hugg, du bara åker iväg. Ja, braxelyft här hela tiden.
Nu var jag, eller? Jag vet inte. Ser du vad konstigt det var? Det var Ser du? Det ser ut som jag har. Testar upp då. Läskigt att bada här. Då borde man typ sugas mot mitten eller någonting. Vi fläter var ju utåt. Åh! Stor! Åh jäklar, stor sarv eller? Jag vet inte. Jo, det står sarv! What? Det är sarv på vintern! Det brukar typ bara vara abborre mött som hugger när det är kallt i vattnet. Jag har nog aldrig fått en sarv. Nej, det är första sarven jag får i december. Det där är helt... Jag har aldrig sett det lika heller. Och den är ju stor ju. Kolla, alltså... Fet gädda på den där, eller? Den där är jättebra baitfish. Den där kommer bli gäddemat en dag. Det kan jag säga. Det där var oväntat. Bra, vi testar den här lilla gölen. Maggot som gäller. Sitter längst ute i munnen, men ja. Den var svår att krocka av ändå. Sådär. Den är ganska ljus den här fisken, men man ser att den sarv på de här väldigt röda fenorna. Till skillnad från mötten. Mötten har ju lite mer, de kan ha lite rödaktiga, men sen ögat är lite gult på den här sarven också. Och munnen är riktad uppåt. Ser ni här? Uppåt. Käkar mycket larver och sånt i ytan. Men den här lägger jag i spannet. Jag tror, den får inte ens plats att stå upp. Den kör den här ryggsim kör inte. Jag vet inte vad den kör. Jag måste fylla på vatten. Oväntad fångst, det måste jag säga. Men bra fångst alltså. Vi är betesfiskexperterna skulle jag säga. Om inte du släpper ut dem nu Tobbe, det gör du inte. Nej då. Nej, bra. Så då, nu är det fyllt här. Ska vi se om man kan få en till sarv. Där. Yes! Ja, den är också bra. Och en brax! Vad i helskotta är det som händer? Och artkampen! Sjukaste alltså. Vi har ju dragit asmånga arter där på multimeter, det är därför det heter så. Men jag trodde inte man kunde gå ut mitt i vintern och dra massa såna här små dammsugare. Det här är också bra betesfisk. Mört för all del, men sarv och brax, vad är det här? Glöm inte de stora abborrarna. Ja, de stora borrarna, de kan vara heta ibland. Men det här lilla lövet, det föll ner i sjön med hösten här tror jag. Kul ju! Jättesöt sån här brax. Det här är verkligen två olika fiskar. Tobbes har ju munnen uppåt och den liksom går och äter flugor och skit. Och den här har ju den här typiska dammsugarmunnen. Den går så här och betar på botten. Så det är bra pöl det här Tobbe. Nu är man ju sugen på att meta vidare. Vad kommer vi få nästa gång? Sutare eller? Karp? Och så blir det ett nytt spannmål för gäddan här. Shit, vilken kompott vi har nu med arter. Känns som vi har lite knäckt koden här på vintermetet. Grundfiske levererar ingenting mellan 2 till 4 meter. Det är där någonstans man behöver komma ner. Och det här var ju väldigt djupt vattenhål här. Typ 3,5 meter fiskar vi på. Ja, så det verkar vara nyckeln till att meta så här när det är så kallt i vattnet. Såg du? Lite bättre. Abborre! Slav deluxe! Vi har fått alla arter som typ förmodligen finns här. Verkligen lyckad avslutning här. Nu har vi typ tillräckligt med betesfiskar. Och den här abborren är mycket större än de abborren vi fick i förra åren. Och tjock också. Nej, det här är kul när det levererar över förväntningar. Jag skulle ändå säga att hitta typ en ny så här idé på vinterfiske. Det har alltid varit pimpel och ismete och så här gäddfiske, men meta är ju också kul. Det hugger liksom, jag fattar inte det. Man får ju även pin för sarv. Det är 10 olika arter här man kan få. Men min sarv är ändå ganska stor, så brons för 20, silver 25 och guld 30 cm. Så det är bara att ta den här multimetermätbrädan och se om det är en brons, silver eller guldsarv. Det är OS nu Tobbe. Ja, tänk om det är en silversarv. Jag tror inte det är en guld. Ja, det är silver. Det är det. Den är silver även den är guldig. 26 cm. Nej, exakt 25. Ja! Jag tror inte jag har fått en silversarv innan. Jag har fått en guldsarv, men silver är oklar. Så jag får in och beställa en sån här silverpin då, till min fina ryggsäck som jag kan sätta på den. Men vi fick ju någon lite bättre mört där med. Jag vill ju med få någon pin nu, så att jag ska nog mäta den största mörten här. Kanske det var du som fick den med Tobbe, men vi jobbar i lag idag. Det där var... Min brax är ju stor, men det där är inte brons alltså. Den är väldigt liten för att vara en brax. Här är största mörten. Nu mäter den.
Åh, grismört. Nej, simmar iväg. Ska vi se. Jajamän. Den är 18 centimeter. 15 centimeter är ju brons och den här är ju god marginal. 20 silver, så att ja, ganska silvermört men lite mer bronsfärg på den. Då bara hoppas vi att det blir is snart i Småland så vi kan ha användning av de här betesfiskarna vi fiskat upp. Och vill ni också fiska upp betesfiskar men inte vill meta så kan ni kolla på den här videon som jag kan länka här när vi faktiskt bygger egna möttstugor. Enkelt sätt att få mycket mött. Ha det så bra och glöm inte gilla och prenumerera så ses vi i nästa video. Tja!